没关系。Ni ska vara hjärtligt välkomna till Vedala och grabben i skyttegraven bredvid. Eller på spetsfronten, inte ett nytt. Ja, det här är spex. Och med spex så följer lite andra regler än med vanlig teater. Det är så att vi håller på med någonting som kallas publikinteraktion. Och då kommer vi behöva er hjälp. Utan er så kommer det här att bli dötrist spex. Så jag hoppas att ni kommer vara med och ropa omstart och instruktioner till våra skådespelare. Och då kanske ni undrar vad omstart är. Jo, om ni ser någonting som är tryftigt, roligt, heroiskt eller helt enkelt jävligt bra, då kan ni ropa omstart. Eller, vad var det du sa? Då får ni se samma sak igen, fast med en liten twist, som förhoppningsvis är ännu roligare än sist. Man kan också ropa instruktioner till oss på scen. Typ på dansk, baklänges, eller bli slagen i din gren. Kör inte det. Omstart! Du ska ju inte vara med här idag. Jo, jag tänkte det. Så vackert för det här. Okej. Okay. Ja. Men om du ska vara med i det här spexet, då ska vi då dig nog pröva. Och samtidigt kan ju publiken få omstart och öva. Kom igen då, Asbjörn. Dra ett skämt. Du är så gammal att ditt minne är svart och vitt. Omstart. Okej, okay, en gång till då. Högt och tydligt. Omstart. Bättre skämt. Tyska. Du bist so alt, dass die Ahren as sind da. Ingen till då. Omstart! Mer än lusig ofta. Ja, du är så gammal att din lusig kofta, den luktar fortfarande från det. Vad händer med dina gamla skämt, Asbjörn? Ja, det... Har du uppgraderat mig? Har du uppgraderat dig? Jajamän. Jajamän. Får jag höra ett klassiskt skämt då? Ja. Din mamma är så gammal att när hon skulle ha födelsedag kostar ljusen mer än tårtan. Fler ljus! Jag tänkte du skulle säga hej till min mamma. Hej. Ja. Är vi redo? Har ni förstått? Man kan alltså också ropa instruktioner. Typ omstart, ramla omkull. Eller omstart, återuppstå. Ja. Men du ska ju vara på i akt 2 om 20 sekunder. Ja. Annars har vi i kontinuiteten gjort en riktig blunder. Ja. Så min publik, stäng av era mobiltelefoner. Applådera och var glada. Ett hjärt skratt eller tjut kan ju ingen skada. Men nu ska ni få höra. Vi ska ha ett stort spex framföra.
Vi ska börja detta spex med att annektera tyskarnas barack. Kom mannarna, till attack! Släpp ut den här, Lucifer. Kom igen nu pojkar, öka takten. Om vi inte skyndar oss på springer vi in i vakten. Jag vet inte hur ni mår, men jag vill inte vakna upp imorgon med en massa arkebuseringssår. Det är ingen som kommer skicka oss en fil i baguette innan militärpolisen sätter våra huvuden på spett. Ja, här är någon som börjar lyckta mig och kallar mig fe. Men jag går hellre lite varsamt fram än att snubbla på någon säkringsryckt handgranat. Om det är någon som ska skynda sig för den där datan jakt, snubben ut luftigare än croissant. Jag kommer, gubbar. Det är lite tyngt här, men jag är hack i hell. Nu får du skynda dig, annars blir du av dina privilegier från kompanislag. Ja. Vi är framme vid tunneln nu i alla fall. Datan, flytta på den där tunnan med matavfall. Nu! Bortos! Hjälp till! Nej! Jag blövde ju hår! Nej, jag tänker inte hjälpa till den. Det gjorde jag förra gången när du vet. Men jag vill hjälpa en tunna. till någon utav Schweiz alla gröna ängar.
Och därifrån lyfter vi till Bordeaux eller Bretagne, där vi spenderar resten av kriget med att dricka Contreau eller champagne. Vi spenderar resten av kriget med att äta lite smack eller en magnum. Jag ska inte så länge på ditt datorer, Sting. Vi kan ta för slurka min teder och Sting. Men för sista gången, Aramis. Vin är på druvor som fått jäsa i bondens bord. Inte på kylavätska unke droppblod. Ja, ska ni ha. Ja, det är klart. Jag har bara vet vad som gäller till nästa gång. Kan jag få smaka? Ja, och sagt, det får vi se när du kommer tillbaka. In i tunneln nu och börja gräva. Men du ser väl till att inte göra kurvorna för snäva. Om du gör så att vi får våra hamnar på våra motståndares sida, ska så nog se till att du får lida. Jag ska se till att du blir motorsågsmasserad med min extremt stora motorsåg! Grabbar, det här går ju helt enligt planerna. Snart sitter vi på någon schweizisk bordell långt bort ifrån de här dryga germanerna. Till och från där vi drivit som får bli en hjälte med guld i rekord. Ingen fråga om jag ville bli skjuten, lockades med ära på minuten. Kräv en klo på bli en hjälte, brukat sova med säkerhetsbälte. Världskriget i livet, det blev inte allt som beskrivet. Du efter krigen, det slutar nog aldrig. Du efter krigen, det skiter sig nog. Du efter krigen, jag lever för dagen. Du, jag, kanske vi dör. Hade det frågan lite snällt, kanske jag inte hade gnällt. Pustig grav utan rum och kök, lös soffa utan soffa och löp. Vill byta lera mot viner och tryffel, äta min mössa och slänga min skyffel. Ingenmansland blev adressen, jag längtar hem till tristessen. Du efter krigen, det slutar nog aldrig. Du efter krigen, det skiter sig nog. Du efter krigen, jag lever för dagen. Du, jag, kanske vi dör. Dartan, kom ut här från tunneln. Fan, ska man vara med här också? Lite grann. Se ner, se ner, och var ej till besvär. Jag är baron, och fader hör min bön. Se ner, han hör ej dina stön. Jag vill ha mat, men får blott smulor här. Du ska vara nöjd med maten vi bor här. Jag gräver på, men kommer ingenstans. Se ner, och sluta med ditt trams.
med sabeln. Ska jag svinga min faskare fastrostade skitklinga? Varnar du? Vi börjar degradera, arrestera, likvidera innan vi hamnar i en farlig sits. Farlig sits.
I har ni sitt. I har ni sitt. I har ni sitt. Jag kan inte tolerera den slapphet som förpestar vår armé. Vår brott kommer krevera om inte jag får hjälp att fixa det. Dessa personer kan inte tolerera sin armé som ska förväntas att fungera. Vi måste föröriga soldater markera i civilisation. Det må inte existera. Nej, jag kan bara konstatera att vi måste reagera när våra leker i lera. Om vi samlas allt mera. Nej, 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 nej. Tänk att jag är den enda som detta måste vända in. Vi hamnar i en farlig sitt. Vi börjar degradera, arrestera, likvidera. Vi hamnar i en farlig sitt. Farlig sitt. Tusen divisioner med en riktig hierarki. Med okrossbar disciplin. Med okrossbar stridsmoral. Stormar upp i graven med gevär i varje hand. Mejar ner all motstånd och ger seger åt vår land. Om jag blir av med dem där tre, så får vi en stark fransk armé. Soldater på förhållet. Jag är en gammal legionär som inte vill vara här. För det här kriget, det står så stilla. Om inte vi får lite fart så kommer det nog rätt snart. För våra trupper att gå rätt illa. Snart ska våra franska kumpaner att ge oss sina krigsplaner. Affidasen! Skynda, skynda innan Richelieu kommer tillbaka! Om man märker att vi har stuckit, har vår plan så gott som spruckit! Majoren, förstår ni, är en jävel på att kontrollera och övervaka. Så det är nog bäst att vi får ut allt damm fort innan Richelieu är tillbaka. Men hjälp mig, hjälp mig! Vad försöker du? Nej, men hon försöker döda mig och så ingen här kan hjälpa mig. Och så ska han kytta mig och så... Grabbar, grabbar, hugg i, hugg i! Vi måste ta vargen som är under min hals! Omstart, ombyta roller! Han är säkert bara upp och vänder, tror han. Oj, han flyger in en flogende och planer för att antända! Ja, det är det vi skapade. Absolut, vi ska göra. Och vi har förlorat kompanislaven. Ja, nu blir vi fast i detta avgrundshål.
Detta är nog mer än man stackar psyketål. Men vad ska vi göra nu? Jag vill ju sticka härifrån ju. Ja, när jag gick rakt ner i skiten. Omstart, du klagar dig mer över ditt psyke. Ja, jo det är jobbigt. Jag är på den här stunden i livet där allting är lite jobbigt i kroppen. Och visst, det är att de mensar varje vecka. Ja. Omstart, det är positivt. Men det är ganska bra också, jag slipper jobba. Omstart med era sesamfrön. Och sesamfrön, har du sesamfrön? Jag känner att det kliar lite i halsen. Har du sesamfrön? Jag känner att det kliar lite dåligt i halsen. Grabbar, ryck upp mig nu! Världen går väl inte under för att det förlorar. Men då är jag allergisk. Hjälp, bara för att börja spöka och jag har ingen att krama. Varför vill du oss hemsöka? Idioten, jag är inte död! Jag är framme nu innan jag får andnöd! Jaha! Men vi vet inte om någon spade funkar. Nej, alltså det är Tartan som brukar gräva. Kittla honom under fötterna. Kili, kili! Ja, men alltså vi klunkar så gräver ju Tartan liksom. Det är klart att det går att gräva fast man är tjej! En tjej? Jag vet! Vi hämtar Marianne åt dig! Okej, stanna här! Hej hej! Åh nej! Börja med att gräva ut mig! Hörrni! Grävar! Var är ni? Hej ho, hej ho! Nu finns det till C2! Min grej står still, en scenlig till hej ho! Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Nu finns det till sen på. Ingen grej står still, ännu sen blir till hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho. Rödebaronen har siktats över Alsace, men befaras av kraschlandat mellan Svartsvallskogen och bestående gård. Slut på middagen. Omstart, fler meddelanden. Välkommen till Rödebaronen. Gäller det flyguppvisningar, tryck 1. Är jag far till ditt barn? Lägg genast på luren. Rödebaronen, håll kvar i boken. Fler meddelanden. Röde baron har synat siktat i sitt badkar med tre snygga damer. Omstart, vi vill se dig komma in en gång till. Mer dramatik. Om du ser mig spatsera, har du tur. De kallar mig bevingad tjur. Sesta Biver, Messerschmitt, lyder som en duva under rodret mitt. De kan ge mig järnkors, allt möjligt skrot. Allt jag vill vara, det är pilot. Flygplan, flygplan, förläng mitt könsorgan. Allt vad jag behöver är en tag i riktning barn. Flygplan, flygplan, luften är stram. Kommer jag i flygplan? Missförstå mig rätt, är inte den som flyr. Vill vara fri som fågeln, söker nya äventyr. Brandgill, nej, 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 nej. Nej, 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 ut i blå. Visa mig vägen till himlen sju. En tjej med flax kan bli min fru. Så sikta mot stjärnorna och inte mot. Ah,
glasögon med lufthår. Flygplan, flygplan, lägg luften ur stan. Alla jag behöver är en skak i vitt om dagen. Flygplan, flygplan, förlägg mitt könsorgan. Från mig jag i flygplan. Flygplan, flygplan, förlägg. Eld. Mitt plan, mitt plan har tagit eld. Mitt plan, mitt plan, mitt plan har tagit eld. Behöver ingen fallskärm, se min kära Fokker dö. Dö, kära Fokker, dö. Ankan i täten. Man övertänkte runt skorna. Men utgången blev så pass effektiv att det blev en blodig finish. Men silligt bang så jag tvålde till det. Så nu har han uppgraderats från flygares. Nu är det även ett yes-SS. Rimmande fjant! Oj då, det var väldigt spokant. Vad får du lov att vara? Baguette, raflette eller croissant? Rimmande fransyska. Ja, vi rimmar till skillnad från er kantiga tyska. Men för den sakens skull är vi nödvändigtvis inte kyska. Åh, mon amour, kärlekens språk är universiellt. Jag tar en entrecôte. Till den rekommenderas en röd bouillon. Mycket bra! Vad vacker ni är. Vad kärlek. Åh, det vill du. Marianne! Marianne! Jag måste genast tala med er! Hör du inte vad jag säger? Generalen, jag behöver prata om lite grejer! Richelieu, din upplåsta mespråk! Generalen har för dig krävt besöksstopp. Och jag är så trött på den evinnerliga klagosång. Så snälla, ge upp någon jämrans gång! Vad är det med fuskkonsoner? Jag måste få berätta hur det går för våra plutoner! Tyst! Du stelar Jan Björklund! Men jag hjälper faktiskt en kund. Rikets angelägenheter får helt enkelt vänta en stund. Omstart, lek ryska posten. Antal klappar ju. Någon att förkläda kommandocentralen i café var en dålig idé. Inte visste jag att fransmännen anställde fotomodeller vid sina fältkök. Vad sa man att man säger att de hette? Marianne, det minns det lätt, för det passar min anatomi. Fräsch som tankar på utsidan, men syndig som choklad inuti. Är maträtten färdig? Jag hoppas den är baron färdig. Då ska jag ta med ett smakprov. Men först måste ni bejaka er transportbehov. Ja, jag måste vara redo att resa vid varendaste tidpunkt. Tänk om de där gässen kommer tillbaka. Vi var bara ner utan dem. Kasta ut lite sockerkaka.
Jag kommer gå gärna en kurs för att brödet ska smaka. Ska jag stoppa ner lite grann i den här doggybaggen? Så ska vi aldrig äta tänder. Ja. Kom med dig, Maria. My favorite. Det finns fruken vad jag skulle kunna reparera mitt plan möjligtvis. Givetvis, ni är alltid en riktig karl. Här utanför till vänster finner ni bara en bar. Tack så mycket. Tack så mycket. Omstart, mer smärta. Jag är fortfarande här. Jag tänker stanna tills du släpper in mig. Svaret är nej. Ditt tjat ger mig gick. Fattar du inte? Det är min yttersta vikt. Marianne! Tyst! Vad får jag om du får komma förbi? Det måste vara riktigt dyrt. Generalernas order är inget man lättvindigt struntar i. Du kan få en nylonstrumpa. Nej, du kan inte få en strumpa. Omstart, något annat! Jag har med på mig. Omstart, ta fram fler underkläder! Det kan bli lite krångligt. Tre och en halv musketör vill alltså gena sig till att omplacera eller degradera, kanske arrestera eller möjligen flambera. Mera era! Ni är säkert på ett sätt för att trupperna motivera. Omstart, vad ska jag göra när du har flamberat dem? Vi vill ha recept. Recept mottages gärna. Kom efter pausen. Ja, det är en omgång att säga. Så om jag nu skulle få presentera en powerpoint-presentation som jag gjort själv i klickbart med mera. Det börjar nu allt mera mig irritera och frustrera hårdare. Ja! Vänta till poäng! Jag tycker att det verkar vara onödigt strängt. Även om det verkar vara ett bedrövligt gäng. Och för övrigt så är jag fruktansvärt upptagen. Ja, men herr general, det är omstart, kyss! Jag är fruktansvärt upptagen resten av dagen! Hej Stubban, jag söker major Richelieu. Det gäller nämligen... Omstart, dö! Omstart, publiken. Prata lite högre så att jag hör. Omstart, dö! Jaha. Men jag söker major Richelieu. Jag är hit sen från östfronten. Från andra sidan horisonten. Richelieu, den arme kroppen. Säg mig, vad gäller saken? Ja, det handlar om de nya fallskärmsavtalen och så har jag även goda nyheter om ärkerivalen. Men du, fröken, er skulle jag vilja se i betalkanalen. Ja, det är den där bystarialen. Tack för den kommentaren. Men jag måste ju säga att ni har en otroligt fin baguette. Det måste vara den största jag har sett. Jajamensan, sörre. Och med hjälp så kan det nog bli ännu större.
Speciellt om ni får smeka min ända. Och vet du vad? Är det Frankrike? Är mina spiror rör sig? Åh, jag vill isär dem, vänta! Omstart! Grattis Uppsala! Nu öppnas Marianne på Vedala nation. Omstart, klampa in på dem. Vad sa du? Klampa in på dem. Marianne, nu sitter vi verkligen i klister. Tyskarna har tagit Adanjan och fångat åt oss jorden. Du får ta oss på orden. Se alla av, här känns inte tryggt att tyskar är på utflykt. Och denna som finns i allt offentliga liv. Ja, men det är inte snyggt. Och stackars kumpan, jag har en plan. Lisa ska bara öppna sin. Vad ska vi göra? Jo, det ska ni få höra. Först gräver vi ut Atos ur jorden. Sen klär vi ut Jean-Pierre här, signer ni ordet. Jean-Pierre hittar en från Toulon. Majoren lägger sig de på utmål. Det är ändå ett sånt riktigt spår. Igen. Omstart. Mer som Jönssonligan. Det är en jävla smäll i den här jäveln. Men vänta, tar ni mig för någon slags knähund? Tinga inte in mig i ert förbund. Du kanske låter resolut, men min vilja är absolut. Men jag vill inte råka illa ut. Oroa dig inte. Och där tog min självständighet slut. Ja, du är här med er kompani. Du verkar ju till och med redan antar ni krav. Ja, men Abba vet du. Ja, vad är det Autos brukar säga? Någonting om bröd? En fralla! Alla fralla! Jag badar i grönt och allt annat underbart. Omstart, nöjdare! Men nu har det hänt! Det som jag väntar på har äntligen anlänt! Ola, är Manfred von Richthofen, vi är känd som Röda Baronen, har kraschlat på rätt sida skyttegravzonen. Han har aldrig lärt att han står över kriget, den där baronen. Han kanske är lite skadad efter konditionen. Ja, länge har jag väntat på tillfället att avsluta detta krig. Nu ska jag göra det, men fantastiskt inte. Jag tänker nämligen sälja Frankrikes krigsplaner till våra kära germaner. Nu är en tuff ull i förpackningen och vi ser vad det är, ett litet officersgeni bortslö.
professor, majorer, nazidiot. Och vi fransmän torskar, stör mig ej. Martinik uppskattar mig. Är en officer med snyggt manér. Och jag fann snabbt att det var svårt att lämna skepp när det blir svår. Som en råtta i uniform. Gotland, Belgien, Samarkand. Jag är en slugskäl, ingen arbetsräl. Nej, en slugskäl till krigsbefäl. Liar. Men för er skull så skulle jag gå igenom en skog av liar. Möblemang blev bjuden på croissant och formad som en boomerang. Hänger du med i vårt resonemang? Där ett medel när han fang som närmast tvang honom att återvända till vårt anhang. Han greppade tag i en flitvansflang utan vidare arrangemang eller vidare abonnemang. Eller Frankrike släppte han taget. Utan ens en komplimang. Han föll som ett slags mänskligt bombade man. Och hela himlen som men som tur var sen en störtrika rang. Så han flög med raffinemang värd en firma för ett flagg. Och nu står han här. Dantarang! Om
omstart, resoluer jag förstår precis. Åh, mon patrie. Inte lite stöddiga ni. Hela lekan skiter jag väl i! Här är man borta i ett ögonblick! Och så är hela skyttegraven i oskick! Och det var väl slafsig? Hållning hafsig? Så, lägg till en machete! Omstart på dansk! Och svänger det vägen och lyckas slå inte! Men tjejse, den där majoren är ju hetsigare än Arne Bajse! Omstart! Det här med omsorg, eller? Ja, vad fan är du? Affektor! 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 Det var så svårt att hitta störtade baroner. Det har vandrat runt i leran i flera minuter. Det är så arg som skjuter någon. Det är så här, man ska över lik bara vara en symbolisk pik. Hur kan du skjuta sjukhus? En pistol. Kom start, skjut norrmannen! Tids norr. Nej, nu är jag trött på att rädda runt i detta liket. Ska det vara som förbaskat svårt att förråda sitt rike? Vad är det för människa med så konstiga kläder? Massa röd färg som verkligen framträder. Det måste ju vara han som är baronen. Hör du? Är du ansvarig för den här kollisionen? Akkurat. Dette planet flöj verkligen sämre än en skrangelkasse. Hade jag vet om hade jag icke stigit ombord. Jag tror inte riktigt jag förstår vad du säger. Men jag antar att i väskan har du pengar och pass och grejer. Dejligt. Så tjockt du blivit. Ja, vi förstår varandra väl. Vill du inte ge dig till guidning till ett annat befäl? Sen har jag försökt uppföra mig fläckfritt i detta krig. Ändå blir jag nedtryckt överallt i detta ruttna krig. Byt mössor. Jag behöver lite guidning på livet. Ge mig varenda man. Nej, du har haft en liten fruntegrutt. Vad försöker du göra med spirituell kaputt? Nej, när din mamma luktar fett. Ja, ni fick väl din saftiga offert? Nu vill jag se vad du har i din koffer. Är den full med identitet? Omstart, resoluer drar ett mammaskämt. Din mamma är så tjock att hon satte sig på sin iPhone. Det är väl en iPad? Är den full med identitet? Sändningar, plats och pengar. Så jag kan byta dem med sketna nerat fina gröna ingar. Det är bringebär, plantetaxi, kämpetorsk, trikåthånas... Måste hjärnskakning. Omstart, byt roller! Ja, tuppig upptalet för Jante K. Thomas. Det måste vara hjärnskapning eller någonting. Inte jag kanske skulle göra det en gång. Kom så ska jag bjuda dig på lunch och sen kanske lite sorbet med punch. Ha! Kämpegrejt! Gratis är gott en annan sulta som min mamma brukar säga. Jag ska inte sluta göra lustig över mig. Varsågod, herre! Kvällens leverans! Omstart baklänges! Helt om! Stopp! Halt! Varsågod! Men var bak! Varsågod! Varsågod! Här är kvällens leverans! Men nu tänkte vi rulla någon annanstans! Ni gav mig knappt någon assistans! Jag sa bara en liten tiduppgift som ni tre ska göra er frivilliga till. Se planet som kraschade här intill. Inom en halvtimme vill jag ha det reparerat. Nu ska jag gå och bjuda baronen här på någonting flammerat. Och rädda baronen är hans plan! Men då vill jag också vara med, så sant som jag vet om honom. Och så! Så! Jean-Pierre, vilken tur att du är här! Omstart ihop i den här mig! Åh, Jean-Pierre! Säg inte att Karol var alldeles för svår. Nej då, han gjorde och köpte allt med hull och hår. Åh, min lilla petition. Nu har jag fått min framtidstro. Allt för dig.
och Frankrike. Tack, det behövs. Vi har nämligen en ny utmaning framför oss. Tartan är fången av en tysk köksa som vill slåss. Men nu måste jag tillbaka till min omstånd med dagmål. Gud, vad roligt det var där borta. Men nu måste jag tillbaka till mitt jobb på kommandoserveringen. Men du, min hjälte, kan vi stå för argumentet? Ja, jag vill gärna hjälpa till, men jag är inte så bra på att hålla tal. Men då säger du så. Vilken tur att du är så lojal. Om du nu tycker om mig så mycket som du säger, är det bäst att du inte får uppdraget, Beijer? Jag hoppas verkligen att du får det båda tillbaka. Då ska du få lite godsaker på smaken. In med dig nu. Kör hårt, kör ut. Ja, okej. När skådespelarna rondar om och ser, så sitter bandet bara still bredvid. Vi kan inte släppa något instrument och vi spelar bara med ljuset men så vi sjunger mest för en mått vi provat för att bli. Välkommen hit till Bistro DK, vår kommandocentral till Liga Kokbrå. Tack! Ja, det är nästan lika koseligt som min mor din. Ja, trevligt att trycka under fri. Men nu kanske du vill se våra hemliga dokument då. Kanske smakar lite på huset som en kämpegrej. Jag älskar detta land. Säg vad vi behöver innan vi kappar. Kartor, koordinater, hemliga lappar. Vilken hjälp! Vilken tur att ni är kvar. Ni måste göra en insats för Frankrikes försvar. Vi har i våra led en tysk infiltratör med hjälp av en fransk kollaboratör som meddelar om allt vi gör. Men Dattan, vår stolte musketör, har handlat som var fransman bör och meddelat för mig vad de båda genomför. Det är yttersta vikt att vi har båda oskadliggör. Åh fan! Hur ser det ut? Vem var här sist? Jag vet inte. Det kanske var den där spionen du pratade om. Han är inte med oss utan med dem. Jaha. Ja, men du ska inte vara rädd för den här personen. Jag ska skydda dig och med mig den röda baronen. Han ser inte ut så. Fals? Är inte du baronen? Där är du då! Jag är en vacker norsk gutt! Nej, nu är det nice. Mer hud! Du är norska! Vem försöker du torska? Du talar ju norska! Du smädar mig på bokmål! Det är ju en sabbar du är på! Det här är ett tråkigare än en nordkoreansk krigsprinskastning. Det är rena glömt ett snösk, eller? Ja, det tycker jag. Åh, där på den blev en fröjd. Din sabla volontär, vad gör du här? Vidre, monsieur, nu ska du dö! Omstånd, mer våld! Omstånd, mer våld! Omstånd, mer vapen! Det är vapen bort! Jag har blivit lurad och bedragen! Det är nog dags att i mina egna händer ta lagen. Här är finaldagen. Jag är så trött på mina olydiga soldater. Det är dags att jag i deras huvud gör en liten krater. Låt den svett! Nu ska ni få se på våld i vår lilla amatörteater!
Herr baron, herr baron! Du kan komma hem snart. Planet är nämligen reparerat och klart. Ja, så. Så ta en titt på din himmelsmaskin. Ja, vi har parkerat den borta med vår latrin. Tankar med 14 liter bensin. Kan ta det till Tyskland och till och med Berlin om jag... Ja, det är ju alldeles fantastiskt. Jag måste säga att det är verkligen snyggt hur ni har lagat mina landningsställ med galgar och gaffatejp. Flygtrygghet omsluter mig som en stor grej. Ska jag kunna få nycklarna? Tack, tackar. Ha fin se och adjö. Nu lämnar jag denna krigsmiljö. Tack grabbar och lycka till. Så ses vi igen och ödet vill. Om start, det är inte alltid lätt att vara den röda baronen. Det är väldigt jobbigt och svårt att vara mig. När man måste glida runt med fransoser, orakade. Se på mig här, har inte ens skäggväxt. Omstart ballett. Vad sa du? Ballett. Ballett. Hörrni, det verkar som vi har lite artillerier över oss. Ja, men då kan vi bara sätta oss ner och titta på oss. Ja. Någon som känner upp oss? Ja. Absolut. Vi gick och pipsade med dattan och de tillfångatog Marianne, stackan. Nu står de båda på Dallens brink. Sätt dig ner och ta en sup av... Kan du ge mig klocka? Ja, så det är här ni sitter. Men... Jag är rasande! Åh, ni själva rasande! Hela läget är i kaos, kan vi inte bara ta en liten paus? Baracken har fått sig en riktig supersmäll. Vet du något annat ställe man kan gömma sig på, mademoiselle? Att du vågar visa dig här, din skurk! Ja, men var lite schysst, vi sitter i samma båt. Jag visste inte att man gjorde var sitt deserteringsskåp. Och dessutom, om du inte hade ställt till mig så mycket så skulle jag inte behöva drömma detta stycke! Herregud, Karl! Har du ingen ryggrad kvar? Du är slattigare än en liten toppla. Jag trodde du var som en toppla. Så maskarna kryper jorden, kommer tysken snart slå ditt Parisfloden. Käka appelstrulen och gör det till mull. Sväljer Eiffeltornet och snor all vår ull. Sluta predika, jag orkar inte höra dig gallskrika. Kan du vara tyst i 2 sekunder? Förresten hör du också bli stund. Din gittelittliga mestro. Du har just gjort ditt livs största flott. Nu ska jag se på storslaget känslutlopp. Bomba fall, månde ju också på mig alla större. Vi måste söka skydd fort, helst på en helt annan. Annars blir vi reducerade till mänskligt bambuskott. Marianne vet att jag har svikit dig, men kan du inte förlåta mig? Omstart, Gangnam Style. Det är bra att vara med ungdomsgång. Du har det
tror jag min sann. Mina företag vill jag inte ha. En prima flyktväg till vårt förfång. In med nu grabbar. Så vi får slut på denna följetong. Var var den? Där. Ja, då kan man vilja rätta till en liten oförrätt. Och där så var det lite folkvett. Men, det är bäst att jag sticker från denna ruttna strid. Få mig lite egen tid. Dags att göra stryk till någon som hittat konjak. Då ser du. Konjaken ska med. Efter mina fiskegrejer. Så börjar jag köpa ordentligt med insektssprayer. Och ska vara raktvål och tandborste och penicillin. Hör ni det där? Vad är som händer? Va? Vad är du här? This is for Maria! Tack för det! Visst är det mer välkommen! Stig här på linje! Jag ska få det mor din. Akkurat din mor hon är. Vad var det där för uttryck? Och dit du är spontanell, ja, men det var bara en sån där norrman du vet. Ja. Ja, det är dukt va? Ja, ja. Du vet vad jag har gjort va? Jag har identifierat hela, identifierat, jag har sökt i den franska sidan av skyttegraven och funnit alla dess svagaste länkar. Du behöver bara gå rakt in och förbereda anfallet för att slå det franska försvaret rakt ner. Han tillbaka. Säger då till upprepade gånger att du inte är välkommen här någon mer gång. Om du visar det här en gång till ska jag sticka musikofta av dig. Mer emot! Ska jag göra en torped, stoppa ditt rör och skjuta dig till Kina. Jag har inte domare än den grekiska statskassan. Ha det. Ja, jo. Jag har en spion just nu på den andra sidan som håller på att förbereda en genväg åt dig. Det enda du behöver göra är att kräva de trappens testamenten. Tumme med testamenten! Mein officier! Utmärkt, Dolphin! Utgå! Det är mycket bra. Ja. Och mitt uppdrag? Ja, ditt uppdrag är som följande. Att finna dess koordinater till den franska underrättelsetjänstens koordinatcentral. Den där centralen där de sitter och bestämmer saker. Omstart! För att de ska vi anfalla dem åt det hållet. För att jag kommer egentligen härifrån. Och de ska bort åt det hållet. De ska över skyttegraven för att sen åka runt och sen så tillbaka hit. Ja, mycket smart på blitzkrigböckerna. Mycket smart. Ja. Men vad har jag till min hjälp? Till din hjälp så har du spionens standardutrustning. Ja. Du har en pistol. Omstart, killa på dig allting som man tar upp i lådan. Jag måste testa. Kom igen! Raus! Session. Omstart, vi är tyska! Scheisse! Kanske slåss? Hast du dir? Nein. Ein großer Schuh. Och ein pistol. Ja, det kan du hålla. Ja. Omstart, förklara hur pistolen fungerar. Kan du förklara hur det funkar? Det är den här mocka gängen här som slår mot kulan och så... Mycket smart, ja, det är därför du spionerar. Ja. Sen har du en god telefon av senaste Lina. Se till att hålla den spänn. Nej, du får inte glömma andra sidan. Den är vad ska man? Ja, och sen så kan du få det här figuret självfallet. Håll på tiden. Omstånd! Ja, eller så kan du ta detta figur och så kan du...
sig som fan. Ja. Omsorg, mera ananas. Ja, det där är egentligen en ananas. Ja, det är en sån här thailändsk. Åh, oh, just då. Oj, lök! Lök? Det är en sån där tysk lök. Det går alltid tid. Ja, jag vet inte mer du undrar. Ja, du är väldigt generös, men vad har jag för förklädnad? Ja, förklädnad, då har du en kjol. Du har denna rock av finaste polyester. Ja. Och sen så har du en lös mustasch. Och sen så har du en jockstrap. Och sen så ska du självfallet ha en mask. Fantastiskt, ja. Väldigt bra. Eller en annan mask. Oh. Det är en vampyr. Ja, det är en varul, men det är nära. Omstånd! Sätt på dig i kläderna. Måste testa igen. Ja, självfallet. Kom igen nu, skynda på. Vi har inte hela dagen på oss. Förklara hur det funkar! Ja, det är den. Och då börjar vi komma. Den funkar, du tar på den på huvudet. Åh! Oh! Nej, den där vänder jag om. Ja, precis. Omsatt, med Twilight! Jag vet inte riktigt vad Twilight är. Så. Men jag vet inte vad det är. Omsatt, som blir aldrig gåsigt. Ja, för dina papiren här förstår du. Titta vad du ska heta. Kan du sluta passla? Titta vad du ska heta. Du ska heta Jean-Pierre Moët-Chandon Renoir. Ja, eller Renoir Jean Van Damme Claude. Ja, ja, han har slagit. Ja, du glömmer bort mig. Omsatt. Oh, du kan jag tycker inte det här är tillräckligt. Vad har jag med här för identitetshandlingar? En galge. Känn dig hängd. Då utgår jag. Utgå. Det var med en fin klänning. Du vet, din mamma är så ful att gulebögen är slakna när du ser henne. Omstör! Prata om din egen mamma. Ja, min mamma. Hon är väldigt vacker, må du veta. Du, man ska aldrig prata illa om moder. Man ska aldrig prata illa om sin moder, så du. Nej. Men nu, du vet du, Asbjörn. Jag ska inte vara så arg på dig längre, för jag har ett litet uppdrag åt dig. Jaså? Ja, du ska få bli den andra piloten till den röde baronen. Ja, borde jag finna den krasen då? Ja, vänta lite, ska jag kalla på honom. Ja, jag hörde dig båda gångerna. Jag var mitt uppe i någon, eller ja, några tid. Jaså? Ja, där, jag skulle vara med i hela. Jag drunknar! Nej! Sluta upp! Brås i tomkopp. Jag skulle bara meddela att ditt plan står redo för avfärd. Ja. Ja, tack. Och förresten, tjejer och pojkar, kom här. Och du vet en annan sak, ja. Jag har skaffat en ny andra pilot åt dig. Ja. Asbjörn, är det din sak jag ska styra rätt? Nej! Jag håller på med dig, jag ska åka tack! Nej, inte bråka nu. Det här är inte din andra pilot, det är ju din nya pressfotograf. Han ska se till att du hamnar i den spiegeln. Ja. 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 Omsorg, ta kort. Smile! Och mera, visa mer känsla, arg, åh, sätt, tryck, mera, nej, för nära, bort, nej, visst, okej, mer tyska, nej, scheisse,
H.C. Dunkopp. Ja! Ja! Är det H.C. Utgåtan nu? Ja! Kom se, kom se! Ja, ja. Det är ett riktigt kaos det där. Ja, men det var kött och glam i det. Vad tycker du om kaos? Så länge det är ett ordnat kaos tycker jag det är kul. Det rakar linjer väldigt effektivt. Ja, men det var sött och glam i den där normannen, ja. Nej, men ser man på! Är det inte Helga som är ute och letar råvaror till kvällssoppan? Ja, det stämmer fint. Det är ju många munnar här att mätta och det är ont om råvaror. Men då skulle du inte kunna anordna en sån där eftermiddagsoffensiv. Så kan vi liksom göra två flugor på smällen. Nej, men... Ja, kan man liksom... Några försvinner helt... Nej, men Helga, låt dem skapet vara. Låt dem vara. Ja, men då kan Samsoppa. Jag... Helga, titta. Men det är inget kött i soppan, den är vegetarisk. Det passar inte mig. Ja, men du och Helga. Jag behöver ju alla manna här jag kan undvara. Jag håller på att utveckla en sån här ny infiltrationsteknik, förstår du? Ja, för alldeles strax så kommer våra tyska stormtrupper gå mitt stormsteg rakt in i den franska stormmakten. Ja, men cooling där. Varför du var stormodig? Du, jag tror jag måste gå hem nu. Tänkte hinna vinda upp lite råttarmar och ska plocka ut hagel ur likdelar. Ja, mat är ju en bristvara. I veckan, men det fick inte vara högt på 40 decibel. Än visar bland annat till att klangen från kyrklockor ofta ligger betydligt högre än 40 decibel. Men då senare beslutade den musiken ett till tre bönbetrop om dagen, vilket formmästaren i staden accepterade eftersom ljudnivån är så pass låg. Utan att protester därifrån har inte. Det rapporterade Jenny Sander Rosqvist och Daniel Alving. Och så har vi en rättelse. Magnus Hagevi som medverkade tidigare i programmet är statsvetare vid Linnéuniversitetet och ingenting annat. Producent av veckans program var Jalal Lalouri. Vad är det som händer? Jag vill inte heller hända! Du ska nog gå vidare nu! Den där Helga, hon jobbar ju verkligen för högtryck! Oj, det var många! Vilken vacker afton! Inte ett plan! Inte vad är den röde baronens plan? Nej! Det var när baronen har krassat på fel sida skyttegraven! Igen! Det är scenbyte! Ursäkta, vi lite tekniskt avbrott här tror jag. Vill du ha en sång, Gudina? Flera sång! Thank you.
hjälta. Då får den banka i mitt hjärta, mina lungor och min lever. Om snart fler kroppsdelar. Ja, det pulsar och det bankar på många ställen och det är barnförbjudet. Då tar vi inte upp. Vi kan säga att det är fingret. Åh du, min luftfärdshjälte. Får det att banka i mitt hjärta, mina lungor och min lever. Du flyr det där högt upp i kyl. Jag önskar att du en dag bara skulle falla ner med leven. Omstart, visa vad du menar. Ja, du bara... Jag föll för dig. Bara faller ner i leran. Så att vi ändå ska kunna bli ihop. Vem är det som händer med min köksväng nu då? Det är jordbävning. Man kan ju ha någon som städar och lagar mat, ja.
Ja, han kan faktiskt göra allting, så kan jag ägna mig åt viktigare saker. Som att dricka apelsnaps till exempel. Och du, jag har bestämt mig för att inte koka dig. Men då är det viktigt att du gör precis som jag säger åt dig. Är det uppfattat? Vad säger du när du kom? Han har kommit där och lätt. Är det uppfattat? Ja. Min mat ska vara manlig och det är mycket tjock. Säg du att Helga är tjock nu också? Ja, min matlagning stil må vara en aning barock, men jag kan lova att varenda tysk soldat kommer få en riktig smakchock. Ja, men det låter ju jättebra. Vi ska alldeles strax ut dagens ransoner. Där kan bli din kökshjälpsdebut. Jag ska bara gå och hämta lite råvaror. Marjan! Dattar, vi lever! Och jag som inte trodde tyskarna hade den redan. Jag räddades av mina matlagningskonster, men jag är nu fången hos ett fasansfullt monster. Jag måste stanna här och göra allt som köksan begär, och hon finner att jag vill borta så dödar hon mig på två gånger. Min hjärna är inte full av sorgsmål. Jag ska ringa på ett särskilt sjukhjälp då. Nej, det är för farligt. Du måste återvända till vår franska nation. Vänta med dig. Följande information. Vår sida har blivit infiltrerad av en tysk spion. Infiltrerade? Mon dieu. Guten Tag. Bonjour. Nej, men vad är det här för liten jäntunge som chillat in i mitt kök? Det ser ju inte kunna bli en riktig smask ingrediens. Nu sticker jag, har ingen slags smakkompetens. Scheisse! Nästa gång hon kommer in här, då ska jag fånga den fula fisk. Tänk om det kommer in ett stim. Smaskens. Ja, jag ska inte visa någon pardon. Vad menar jag står i diskon? Ja, diskon du, den får vänta. Vi måste gå till herr Blitzkrieg för underrättelse om det ser. Han vill nog ta sin eine kleine titt på den gossen som smyggdes in i mitt kök. Blitzkrieg, ja. Vad är det för någon? Ja, men det Omstad, är... ni är kung med drottningen. Ja, Blitzkrieg, vad är det för någon? Jag tycker om barn, jag har med ett barn hem. Ja, det kallas misopaten. Man kan bli lite smått psykotisk när saker inte går så planerat. Men i vanliga fall är han lika snäll som kissekatten. Ja. Nu går vi. Hoppa! Vi går den vägen. Jag ska höra att gitarren är för lite och att basen verkar klappa om man blir trött på all kritik. Det är inte våra fel om hela bandet låter dåligt. Vi har övat i en vecka och kan inte ha kritik. Vi vinner er att spela instrument av våra mammor. Vi lurar er att kvinnor gillar musiker som fan. Inte någon tjej och mamma kom inte på spexet. Men vi musiker i bandet har i alla fall varann. Blitzkrieg! Titta vad jag hittar på Tyttegravens kloaka. Ja! Zimbambo! Är det sån där fransoo? Ja! Ja, låt mig bara få ta en kleine titt på den gotsen. Ja, men du, när du har tagit din ene kleine titt, då kan väl Helga få honom som känsla! Ja, selvfallet, Helga, selvfallet. Se så, sitter han. Fiskesitt? Ja, sitter. Sitt! Du, jag har lite bråttom i vägen. Jag måste fixa lite med råttorna. Om du bara ruckit två gånger i vargen så håller in honom på jag. 15 minuter kvart. Selvfallet, Helga. Ja, vidare se. Tjus. Kom snart, mer kärlek. Ursäkta, ursäkta! Na was? Was? Ja, das Ansichtsbohr gebohrt hat doch. Ah, das Ansichtsbohr! Stinkbohr, Stinkbohr! Amen, Seemannbohr. Halt! Ja, so.
Så Helga har tagit krigsfångar. Kanske en mör liten pojke som du skulle passa bättre i ett arbetsläger istället. Ja. Mm. Men det ska vi göra störa när ni håller på med så, när ni har så viktiga saker att göra. Ja, så sant, så sant. Se så, kila iväg nu. Precis. Ja, var var vi någonstans? Ah, das Ansiktsburg, ja. Med denna kan jag byta krigets bistra tillvaro mot kanons eviga sol och värme. Och nu när jag har fått den franska majoren på min sida så kommer jag alldeles strax att få återförenas med min kära mademoiselle. Kamerun? Vad menar doktor professor officer Blitzkrieg? Ja, när jag har fått den franska majoren Richelieu nu att äta min hansebamsing. Ja, så kommer min plan gå i lås och BOOM! Ja, för inbakat i majorens fyräderi så döljer sig den ljuvaste hemlighet. En hemlighet? En hemlighet. En hemlighet? Ja, men alldeles, vi måste ju först höra vad den här spionen har att meddela från den franska sidan. Hej! Det här är Otos, Portos och Aramis. Vi är inte riktigt bra just nu, så lämna frimedrat efter tornen. Vad gör du? Det måste vara fel boktelefon. Jag prövar en gång till. Här officer, första etappen i plan är nu framgångsrikt utförd. Iklädd i idiotsäkra kamouflagen har jag infiltrerat den franska sidan. Vänta, se. Snart ska våra franska kumpaner ge oss sina krigsplaner. Mon pote salut! Det måste vara det meddelandet de spelade in förut. Ja, det var meddelandet de... Jag förstod det. Ja, du hörde det kanske. Nej, jag visste att det skulle komma. Ja, vad bra. Om det är falsett. Vad är det med det? Nej, vi ska ta mopeden nu. Ja, bra. Det är det han tänker, vad säger du? Men vi åker ut och gör. Falsett på danska. Nu ska vi bäge! Vad säger ni? Vad säger du? Ja, nu ska vi gå vidare. Var var vi någonstans då? Ja, Kamerun kanske. Kamerun, ja, nu ska du få se på något. Mein Gott! Min kära mademoiselle Marianne. Du som tagit min ballad av Nietzsche. Och när jag får ha det vid min sida kommer jag bli världens lyckligaste tysk. Mon Dieu, vad ska jag ta mig an när vi nu kidnappar Marianne? Låt oss nu höra vad våra kompaner på den franska sidan har hört när de har av sig till oss. För att snart så kommer skotten i Sarajevo bara bli en parentes i dess jämförelse. Skotten? Jag trodde han var österrikare. Det tror jag nog det börjar kännas. Det är visst vargen som börjar spännas. Omstart! Ja, nej, men vet du vad? Det... Bort, mer farmdjur. Ja, du vet ju, om någon av de här sakerna skulle nå onda öron, förstår du, så skulle vi båda hamna inför krigsrätt. Inte bra, inte bra. Jag tror du hamnar mest inför krigsrätt. Ja. Men i vilket fall, så ingen skulle väl våga åta en så stor man som officer. De har ingen respekt för rang längre, nej. Men dig, Dolph, det kan man väl lita på. Ja, kanske. Nej, självfallet menar jag. Ja, jag tänkte väl. Ja, för att om det är så vet jag var din brevlåda bor. Det låter obehagligt, men jag förstår inte vad du menar. Ja, men lyst und lär. Kommer klara mig.
den stoppar inte mig, kan inte ta ett nej. Det ska bli så bra för mig och min tjej. Jag säger till mig själv att det jag gör är rätt. Det är beslutet lätt, dags att ta till rätt rätt. Mysopaten Birkenau, ja så heter jag. Och jag är en läskig man som älskar Marian. Dolphy, det är väl dags för en sån här matlas nu. Och sätta den där kökslaven på prov. Se så ut, går nu. Dietrich Fontanelle! Jaså du? Jag tror jag väl
inte att du kan vara. Omstart med Imse Vimse spindel. Klättra upp för trån. Ner faller regnet. Spola spindeln bort. Ja men då. Ja, nu känner jag igen dig. Det var ju tråkigt. Ja, jag blir så välkommen snart. Jag måste göra i ordning fällan. Men vad nu? Den här gången kommer du inte undan. Vad då? Det här är min köksslav och han arbetar i mitt kök. Ända tills dess att han är helt för. Och först då hamnar han i grytan. Är det förstått? Oh. Du måste förstå att den där fransosen kan röja hela min identitet och förstöra hela operationen. Nej! Vad är det här som får sig gå? Jag har suttit där ute i restaurangen alldeles tom med min lilla rumsibumsing. Här blitzkrieg, den där fransosen skulle kunna förstöra hela er plan. Han vet förstås vem du är. No, I know nothing. I am from Paris. Det står Helga. Dessa köksknivar är dags att slakta. Typiskt, när man äntligen har fått en köksslav, det var den som inte för mycket. Men om jag får Marianne här en gång, skulle jag kunna fortsätta vara hennes slav? Hennes slav? Ja, du kan få vara hennes slav. Känner du Marianne? Oui. Det är dags för lite förhörsteknik här, va? We're gonna go get tan when you're Sluta! Det är inte nödvändigt! Jag ska berätta att jag vet inte behålla någon hemlighet! Om du berättar allt du vet så låter jag dig leva. Den franska kommandocentralen är förklädd till en restaurang. Och där jobbar Marianne med att skydda oss från ert bombardemang. Men nu får faktiskt Martin sluta för att... Tyst! Kvinna! Men jag förstår ingenting! Om vi använder tunneln för att attackera kommandocentralen, då kan vi erövra era arg. Sådana som ni ska inte bry er om planer! Från höger ut. Nej, sådana som ni ska bara... Omstart! Du är rektorn i ondskan. Nu ångrar jag att jag aldrig sett en film. Ja, på stockholmska. Nu ångrar jag att jag aldrig såg den där filmen, va? Men vi är tillbaka för ner till stöd och tjej. Det var... Känns som jag riktigt... Ja, jag kan gå igenom dörren annars, det är bara fint alltså. Men nu är du, vet du vad, alltså, du ska inte bry dig om såna här planer från högre ort. Nej, för du ska bara lyda order! Marianne! Marianne! Jean-Pierre, dra över datorn! Omstart! Marianne! Helga! Publiken! Vattnet! Jean-Pierre! Men nu räcker det. Omstart flera random namn! Erika! Erika! Tomten! Carl Brink! Nej men Marianne, var var vi någonstans? Ja, här var vi! Där var vi! Någon gång ibland, jag lossar mina band. En kvinna i förband har under sitt uppvand. Hård min baguette, hur känns så rädd? Min låga slicka blir som krepsusen. Tur att du blir fan, tog hon försvann. En chateaubriand, äkta mansvans barn. Jean, du kan, jag kan, ni kan, kan, kan. Bullevukkorsé med Marianne. Så här man är kär, man är dansman. Blir du på en man är kär, man är tyst. För bjuder bluffen blir produkta för det är den krisen. Att detta kan bara stå någon tyst förkyst. Men jag tar ej det på, livet är inte amor. Jag känner mig så tysk, jag undrar hur det ska gå. Är det så här när man är kär, man är dansman. Min syndiga planin, du är stiger till mitt fin. Du vill ha smatta så att man har personkänsla. Du är ensam i din maskin. Kom till din maskin, din fantasi. Är det så här när man är kärna, man är fransman? Du vill stå när man är kärna, man är tyst. För vi är bra för vi är produkt av något vi äter. Kriset har lätt att knappa stå och smittlig kyss. Men jag tar ej där på, livet är inte amor. Jag känner mig så tysk, jag undrar hur det ska gå. Är det så här när man är kär, när man är fransman? Du blir en dålig man är kär, när man är tyst.
Du är fransk och jag tysk. Det är ingen bra kombo, men jag vill ha dig ändå. Så nu kör vi på så hårt. Din baguette är så fin, jag vill ha dig som festman. Du och jag i en kan-kan, så nu kör vi på så hårt. En het romans i en annan skyttegrav. Här är det du och jag som det ska vara. Vi gjorde för varandra en het romans, mitt under ett brinnande krig. Vi fick få känslor fart. Det är ju klart att vi ska ha en het romans ikväll. Slav leva och vakta dessa båda riktigt noga. Nej, Helga! Din kåse kartoffel. Jag kommer nu befinna mig på mitt kontor där borta. Så när du är färdig med maten... Tyst mat! Helga!
Ge mig din knödel. Kan du precisera var den finns, eller? Nej. Mit ein große Überschwein. Jag kommer befinna mig där borta på den lilla kontoren. Så kan du komma över dit med maten, din knödel, när du är färdig. Tjus! Och ditt köttstycke, du jätteslar med maten. Dag. Först får jag en ny kökslapp och sen så störtar den röda baronen i min skyttegrav. Jag måste göra mig lite fri, tror jag. Tack så mycket. Där, ja. Gärna. Lite matsäck. Omstart tre saker. Ja. Lite grann ska man väl kunna få i här. Ja, var det något mer som önskade? Fröberg! Kan man få sin bit mat? Ja! Jag har lagat din favoriträtt, vårt knäde! Nej, men samma få! Är det inte fröken Marianne från det franska köket? Ja. Åh, jag fick en alldeles ypperlig plan. Ni båda ska få laga mat till mig och det som gör det bäst, ja, det får hänga med baronen upp och flyga. Du ska nog få se på lite franska delikatesser. Oh. Men du är inte lite fräck, du. Sätt igång med maten nu då. Varsågod, baronen. Jag är redan förberett. Rotatoy, fransk nationalrätt. Vastas din bås! Mm, det var det godaste jag har ätit! Vi har en vinnare! För ja. Där hade svenska tävlingen varit med, du har inte ens smakat på min förskottsnöd. Nej, ser man så tiden går, jag måste så över min plan. Det är inte fast! Släpp ut mig då! Vad är det som händer? Släpp ut mig! Men du, alltså den här soppan. Hoppsa, ta vara på tillfället! Nej, ja, okej då. Men, alltså, den här soffan... Hoppsa, ta vara på tillfället, du är sensuell! Jag då! Vad är det? Nej! Du får inte använda piska, du har inte licens. Ja. Det är så att jag behöver mer smör till maten, tror du. Ja, men du vill bara ta lite från taket. Ta ut mig. Ah, helvete. Men den här mentalt smör är ju så konstig och dör. Jag menar, får jag hitta på mig, jag vet vad jag gör. Jag är ju ingen amatör. Ja, bara du kommer ihåg den som är chefen här. Alltså, den här grytan smakar alldeles för mycket gråspärr. Alltså, den skulle kanske gå kontra, men jäslar, vad tror du om det? Mer tröstätande. Men, jag tror att biten börjar smaka som en jordtornparfait, eller som en montrode calé, om man bara slänger ut den här. Det kan bli så ibland. Va? Hur menar du då?
Alltså den här fällan, det är den bästa uppfinningen Elka har kommit på sedan Kuribosten. Kuribost! Vi startar en grekisk kåre-kamel och vi har hamnat på en tyst kock. Han måste ha grävt tunneln fel! Han är ju dummare än träbock! Hej snälla germaner, de ses på att bygga lite fredsplaner. Ja, du ska nog ta hand om er. Ah, slicka på mig. Jag förstår ingenting! Daltangang! Tyskar! Mat! Allt är galet här omkring! Jag är slaven, du har nog talat om för dina landsmän vad som gäller så att de kan laga mat som tillfredsställer. Gud, jag rymmer! Ni har dåligt inflytande på mig! De ska nog snappa här. Okej, det här måste jag göra. Gå till skåpet där och ta fram rocka så lagar vi en diskussär. Du, det här borde jag varit smart nog att begripa. Att du, Data, än en gång skulle sätta oss i knipa. Du gillar det. Ta mig nu. Ja, det är så gott. Jag ångrar mig. Ja, vi kan väl ligga ihop nu. Men jag väntar ändå bara fram till som hemmafru. Men nu får ni sluta upp med allosenfasoner. Alltså jag är fan inte här för att jag tycker om att servera portioner. Tror ni att det känns bra att gå ut med skadet? Där hemma skulle väl miljö och hälsa sätta mig i bur. Men nu har jag faktiskt högst rang bland franska trälar. Så nu lyssnar ni på mig för annars kommer Helga och klubba er som sälar. Slut som underdog, jag nu till ledar och görs. Volymen upp till 11 för det finns inget tak. Jag ska sjunga solo, ni kan kyssa min fot. Blir en frontfigur, har en röst som är cool. Det är jag som artar killen, spelar första fiol. Vi börjar om på duell, ni som lyssnar på mig. Vi börjar om på duell, lyssna på mig. När jag kommer in tittar alla på mig. Alla börjar digga när jag trycker på play. Det är min musik och folk gillar min grej. Om jag säger dansa ska ni dansa för mig. Allting som jag gör blir en topplist låt. För nu har jag makten som en upplyst spåt. Vi börjar om och nu är det ni som lyssnar på mig. Vi börjar om och nu är det ni som lyssnar på mig.
kvar. Fast allt är hans i krig vi bygger in får bryta mot all norm. Fast allt är hans, kära du, nu när det råder krig. Vi duger gott i brist på både dan och stig. Vi firar inte än när det blir fred igen. För allt är saker och han ser för allt. Befogen jag och kassevall. God smak och härlig lukt locka tyska hit från alla håll. För nu ska vi ställa oss in, annars är det vi som i grytan åker ner. Musketörer, följ nu varje råd jag ger. Kom in, dröm, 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 d
som fastnar med denna bekantarapsan. Då är det jag och är min kundibus. Och en oändlig törst efter att bli kyss. Artilleribombning av den franska sidan bara för att chocka dem lite. Ja, jag står helt vid dina gränser. Nej, det är dagen som denna som begreppet blitzkrieg kommer att myntas. Ja, du kommer prägla minnesmynt av mig där du kommer stå anhäskad över Berlin. Ja, det kommer sannolikt bli en historisk person. Ja, självfallet, självfallet. Om vi ska detta framtida så får du inte verka bra. Missupporten är på väg. Fort på språk! Men Marianne, hur kom du ut ur hålet? Ja, det spelar ingen roll. Säsongarna, sätt igång! Skynda! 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 Ja, vad var vi någonstans? Omstart! Prata mer om hål! De har dåliga hålvarna. Ja, för det finns. Har de också dålig hållning? Ja, ungefär som jag. Men nu är du Marianne. Vill du se här? Vi har dukat upp till en fin middag till oss båda. Så då. Mysbelysning, så ömsint. Är det med hela ditt? Kanske det, kanske det. Lite sån här champagne innan vi börjar gulla. Ja, stämningen livas upp av mig. Det är riktigt jättefulla. Du är verkligen en man av världen. Jag visste inte att ni inte tar på utländska drycker här i Kingshärden. Nej, men jag är en man som kan få allting att hända, så du. Skål för gamla goda tider. Det är torpelhåsen. Vad gör min flicka med denna vandrande psykosen? Åh, jag känner mig full som en kastrull. Jag skulle ta något mot honom i det snogare. Din ull? Det var min konstig formulering. Men kom ska visa dig vad en äkta tysk kan göra. Bra, ge mig en äkta tysk. För guds skull, herr kommandant, jag har viktiga nyheter. Dietrich, du får inte störa när jag har kvinnobesök på kontoret. Nu ska du och jag prata mellan fyra öron! Aj! Omstört, ni är småbarn! Dietrich! Omstart, fler kroppsdelar ska prata mellan. Jag drack ju lite mycket sprit. Ska vi se vad skåpen innehåller mer nackavit? Men! Röde baronen! Det är ett till foto. Men! Det är jag! Omstart, mer dramatik. Tre stycken pass. Om start, prata om Kalle Anka. Tre stycken pass. Mina sviker verkar vara falska och klass. Flygbiljetter till Kamerun med SAS. Men vad nu? Det här passet har ju mitt foto. Och i det här står att Sigrid heter Carl Otto. Det här behöver ju inte vara helt fel. Jag
ska nog se till att överträffa Sigfrid i sitt eget dubbelspel. För om det nu är så att det är mig han håller av, och jag och min kärlek till honom var, då måste jag kunna ställa några motkrav. Först efter att han hjälpt till att gräva i Julias grav, då får han äran att bli min alldeles egna kärleksdag. Fröjland, vad står på? Jag håller på att känna ut Fontenelle här. Nej, det går inte an. Den här mannen är nämligen min festman. Vad? Ja, det är Julias par. Vi möttes i Bistrud igårs val. Vi ska gifta oss när den här krigssaken är klar. Ja, jo, men självklart. Det är sådär, ja. Judewein. Überschwein. Fandeldolm. Vi skriker så hörs i Stockholm. Omstart, mer svordomar. Scheisse! Tysk! Josef! Ah! Roma Lauta! Gorbachini! Yksikatsikonski! Ja, sorry. Men min plan har gått i stöpet! Ja, jag fick Marianne på stöpet. Men det var inte så här det skulle gå till! Men Sigrid, vad är det du vill? Jag vill ha dig! Gang back! Tygla er! Jag vill ha dig! Jag vill ha dig! Det går inte så. Om du går din väg, ska jag se till att alla på den franska sidan dör. Men jag ska nog ge dig något att leva för. Om du först skjuter major Kylgö i nacken och sen stoppar hela attacken. Är det säkert? Så sant som jag heter Marianne. Oj då. Avbryt bombardemanget! Jag upprepar! Avbryt bombardemanget! Oj då. Hitler! Dietrich! Se till att du går över till den franska sidan och skjuter den franska majoren i nacken och stoppa sedan anfallet! Jag håller. Så, vad var det? Alla undrar så här, vem i bandet är singen? Kommer det bli som ingen när som kommer ta ditt slut? Ska jag våga gå fram, trots att klumpen i magen? Vem utav dem är tagen och vem skulle släppa till? Inte vi, men vem vill ha dem där? Inte jag och inte jag. Helvete tänker du, men 3 av 7 är ändå bra, så välj någon av dem nu. Om bandet bredvid scenen, fast vi bara ser publikens knän och skådisar i grenen. Helga, vi är besegrade. Fröjdarnas köksslav. Nej, men mitt hastim. Titta inte på mig. Marianne, du förstår allt utav alla mina män. Först Birkenau, och den baronen och nu slaven. Marianne, du nöjer dig inte förrän alla med när du din hand. Du är bara här, så att du inte vann. Omstart, mer BDSM. BDSM. Yeah.
På underwalken här ska du få se på någonting. Nej, den här kan vi använda efter pjäsen. Du Marianne, jag vill inte skapa några bekymmer. Men du, när du ändå är här, du är så otroligt bra på att laga mat. Kan inte du bara smaka på min nya soppa? Den har en liten ny ingrediens som är dräpande god. Jag får inte riktigt saken att gifta sig med varandra. Nej, du är ju inte så bra på att laga mat. Men ät någon gång nu då! Helga! Har du hällt gift i soppan? Ja, hur ska jag annars få det på råttan? Nej, Marianne, häll inte! Lägg dig ner så ska jag glasa ihjäl dig. Jag tycker inte om att duscha. Omstart, ombytta roller! Får vi hjälp att laga lite mat? Vi är tillbaka! Men jag var snäll. Det är så man får tyst på honom. Ja, det var så man får tyst på honom. Det kanske är fler som ska tystas här. Men mamma är allt! Akta jag Helga, en brunstig flodhäst. Spräng för livet! Dränken i leverpastej. Det där var inte kyss! Helga, slå som en tjej! Men inte ett knö! Akta dig! Det kör!
Helga Nejde. Du muskar med smak! En gång till. Ja. Slow motion. Mer mod. Och två. Rumpvirvel. Ja, det vill jag ha. Annars gör jag ingenting. Nej, jag är inte klar. Men jag skulle behöva någon som hjälper till
primära krav? Kan inte Helga vara min slav? Din slav? Nej, hellre dör jag. Ja. Om du är en sådan håg så kan det bli en saftig pirog. Ja, din slav. Ja, ja, ja. Det är klart jag kan bli din slav. Det är så fint jag kryddar grytan. Då är det klart, då är allting klart då. Dags att åka. Dags att åka. Men vänta lite. Det är riktigt kall, Helga. Men vänta lite, kan ni vara tysta? Jag har ju glömt något. Ja, eller något. Eller några. Något av mig, kärlek. Ja, då har man ensam igen. Ja, hur går det med gutan? Omstart på spår igen. Ja, men det är dags att åka, ja? Dags att åka. Men vänta lite, har vi inte glömt något? Eller några? Eller några? Ja, grytan är färdig. Åh, fantastiskt! Vad är det något? Ja, det är lite musketörer, det är lite poko, lite jacuzzi. Ja, ja, i vilket fall. Nu ska vi inte säga hej då. Achtung, Achtung, Kreet ist Hüt. In Erwer kommen die Wappenfiele auf Handelsfram. Fischlen Böver in das Betäule den Vermundle Summen um 40, 1000 Milliarden deutsche Macht ist keine Stunde. Ura, ura. Ah, ja, wenn du in Kriege steht, wenn ihr Slit von den Anpassen. Komm, wir singen wie Sista Versen. Till fred, och alla på barn.
exet slut tråkigt nog. Men vi vill ju först presentera våra fantastiska skådespelare. Och då har vi Alexander och Asbjörn som spelas av Alexis och Joel. Varm applåd! De tre musketörerna, Martin, Elina och Filip. Bertan och Helga, Johannes och Kristin. Marianne och Jean-Pierre / Didier Fontanel, Sandra och Johan. Richelieu och Röda Baronen, Carl Junior och Arvid. Siegfried och Hitler, Peter och Sebastian. Alla statister som har hjälpt till och våra fina dansflickor. Kören, ljud och ljus, Johan, kostym, Evelina och på scenen. Bygg och dekor, Jakob och Niklas. Manusgruppen och de två regissörerna Henrik och Peter. Vårt fantastiska husband för bandet. Och inte får vi glömma vår producent Erika. Nej, Kristin. Nej, Kristin.